I dagens installationer använder man separata kablar för kraft och fiber. Hexatronic förenklar installationen med vårt banbrytande hybridsystem InOne. Hexatronic InOne ger sänkt installationstid. Antalet komponenter minskar och du har möjlighet att installera i befintliga dukter. Tänk dig, blåsbar kraft. Nu är det möjligt. InOne-systemet består av hybrid-ODF, kraftenhet, termineringsbox och hybridkabel. Vi installerade övervakningssystemet till vår sjökabelhamn med InOne-systemet. Sträckan är 700 meter, men möjlig installationslängd är upp till 2 kilometer. Hur kan Hexatronic InOne hjälpa dig?